Jag tänker att vi börjar med en liten sorteringsövning. Frågan är varför vi delar in levande organismer i olika grupper och varför vi namnger saker vi ser. Så jag tänker att vi tittar på den här högen med knappar. Och så vill jag att ni funderar på hur skulle ni sortera just den här högen med knappar? Som ni ser så är det lite en härlig blandning av olika storlekar. Det är lite olika färger. Former. Så vad skulle du göra om du skulle sortera just den här högen? Om jag skulle sortera den här högen, vilket jag naturligtvis har gjort, då skulle jag göra en grovsortering. Så att jag skulle nog utgå från färg och få ihop lite olika grupper. Så det här är min grovsortering. Och sen kanske jag skulle sortera inom varje färg. Och då kanske det skulle se ut så här. Här är mina svarta knappar, mina röda, mina brunish och mina vita. Och i varje sån här färggrupp så skulle jag sortera, ja, vad har man när man sorterar knappar? Man har storlek, man har kanske nyans på färgen och man har antal knapphål. Tittar man på den här röda gruppen så har jag sorterat de här knapparna tillsammans. Jag har några mindre röda knappar med fyra hål. Jag har stora röda knappar med två hål. Och så har den här lilla röda, den har bara två hål. Så den får inte vara med de här som har fyra hål. Men i alla fall. Så här skulle min sortering se ut. Men frågan är, hur skulle jag förklara för Maria att hon ska göra exakt likadant? Jo, jag skulle ju börja kalla mina knappar för olika saker. Det här lilla gänget skulle vara vit marmorerad knapp. Det kanske du skulle tycka, det kunde jag köpa. Ja. Och sen så har ju de här två knapphål och de där fyra. Så då skulle jag säga, de marmorerade knapparna delar jag upp i de med fyra hål och de med två hål. Och så håller jag på sådär. Den här sorteringsövningen av knappar och även namngivning av knapparna. Det visar på en vetenskaplig process som kallas för taxonomi. Och taxonomi är när vi upptäcker och beskriver biologisk mångfald och namnger de här organismerna som vi ser runt omkring oss. Och så sorterar vi eller klassificerar de här. Och människor har ju i alla tider hållit på med det här. Så om vi backar tillbaka över 2000 år till 300-talet före Kristus. Då har vi den här filosofen Aristoteles. Och han tittade på världen och allt levande. Och så såg han att alla organismer kan delas upp i djur och växter. Och djuren i sin tur, de delade han upp i de som hade rött blod och de som inte hade rött blod. Och sen så delade han upp de här med rött blod i fem olika grupper. De som fyrfota djur som föder levande ungar. De som lägger ägg. Och sen fåglar, fiskar och valar. Den här indelningen som Aristoteles gjorde för över 2000 år sedan, det motsvarar ryggradsdjuren som vi känner till idag. En annan, och kanske en av de mest kända klassifikationssystemen är ju Linnés klassifikationssystem. Redan från slutet av 1500-talet så föreslogs en hel del olika klassificeringar och alla var väldigt hierarkiskt uppbyggda. Och då gärna med människan allra högst upp, för vi var ju liksom skapelsens krona, de mest utvecklade. Linné vidareutvecklade föregångarnas idéer och då är de här två stora verken Spices Plantarum och Systema Natura. Och allt liv delade han in i tre olika riken. Djurriket, växtriket och stenriket. Och inom varje rike så delade han in det i olika hierarkiska nivåer. Rike, filum, klass, ordning, familj, släkte och art. Växter klassificerar han utifrån det så kallade sexualsystemet som grundar sig på antal ståndare och pistiller. Vi ska titta lite på en annan
del som Linné är känd för, nämligen den binära namngivningen, även kallad binomial nomenklatur. På bilden här så ser vi tre olika organismer. Vi har på svenska då en gran, en flyttblomfluga och så har vi en bild på Linné, en människa. Det vetenskapliga namnet består av två delar och det är det vi ser här nere, jag har gulmarkerat det. Och om vi tittar på det vetenskapliga namnet för människa så är den första delen det som namnet på släkten som arten tillhör och den andra delen är artepitetet. Släktet beskrivs alltid med stor bokstav i början. Man brukar även skriva vetenskapliga namn med kursiv stil. Den andra delen, artepitetet, skrivs med liten bokstav. Ofta så har artepitetet någonting med hur den här organismen kanske beter sig, var den finns eller som den ser ut. Sapiens i det här fallet betyder tänkande. Så själva arten för människa betyder namnet då en tänkande människa. Den binära namngivningen är det formella systemet som används idag för att ge vetenskapliga namn både åt organismer inom botanik och zoologi. Och systemet utvecklades av Linné men hade tidigare skapats av en schweizisk botaniker som heter Bahim. Tidiga klassificeringar baserades på likhet mellan arter. Och då tittar man både på yttre likhet och sen jämförande anatomi, inre likhet. Men idag så försöker man grunda all klassificering på grad av släktskap, så kallade filogenier. På bilden så ser vi två växter. De ser väldigt, väldigt lika ut. Den här återfinns i södra USA och Mexiko, medan den här bara finns på Madagaskar. Det ser ut som om de är nära släkt, men tittar man på DNA så är de inte det. Men den här yttre likheten, det är oftast bara anpassningar till likartade levnadsförhållanden. Så båda de här växterna hittar man i ganska torra ökenlandskap. Det är torrt och stenigt. Ett annat exempel på hur likhet kan vara missvisande, det är att Linné, han först placerade han in valar och fiskar, att de var nära släkt med varandra. Men sen kom han på att nej men vänta nu, valarna hade ju levande ungar. Så då placerade de med andra däggdjur istället. Men vad innebär släktskap mellan arter? Nu har jag sagt ett begrepp här som är filogeni. Jag ska försöka förklara det genom att vi tittar på den här bilden. Vi ser fem olika djur. Lansettfisk, abborre, ödla och häst och apa. De här egenskaperna som jag har listat här också. De är nedärvda från en gemensam förfader. Lansettfisken, den är ganska enkelt uppbyggd. Men här så har alla de här fyra andra organismerna en förfader som utvecklade ryggkotor och käkar. Så det är två egenskaper som för ihop abborre, ödla, häst och apa. Tittar vi lite högre upp i trädet så har ödla, häst och apa, de har gemensamma egenskaper att de har fyra ben och amniotiska ägg. Amniotisk ägg betyder att det finns fyra olika fosterhinnor och den innersta heter amnion. Hästen och apan, de har päls eller hår och mjölkkörtlar. Så det är en gemensam förfader här nere som har de egenskaperna. Och det här släktskapsträdet visar på en evolutionärt släktskap. De har utvecklats på det här sättet. Principen är densamma om man använder DNA-sekvenser eller andra egenskaper. Men här hade vi lite morfologiska egenskaper. Här är fyra olika begrepp som jag använt. Så innan Maria får börja prata här så tänkte jag bara repetera. Taxonomi är då vetenskapen om namngivning och indelning eller klassificering av organismer i olika taxa.
Och filogenierna, det är en hypotes om evolutionärt släktskap mellan olika organismer. Systematik, då grupperar man organismerna genom att titta på deras evolutionära historia. Och ett taxon, det är ett begrepp för enheterna inom systematiken. Och storlek och innehållet för ett taxon kan variera beroende på vilken systematisk nivå man pratar om. Och varför bryr vi oss om att namnge och klassificera levande organismer då? Flera skäl. Tre vanliga är att vi vill kunna identifiera arterna. Det är enklare att ta reda på vilken art en organism tillhör om allt är organiserat i ett system. Det finns ett prediktivt värde. Om ett flertal medlemmar i en grupp har en speciell karaktär. Det kan vara en kemisk substans exempelvis som vi människor kan använda som medicin. Då kan en till art av den här gruppen också ha den här. Och sen så evolutionära länkar, att arter i en grupp har troligtvis ett gemensamt evolutionärt ursprung. Och Linné sa redan i mitten av 1700-talet, nu tänker jag inte ta det här på latin, jag tar det på svenska. Om namnen försvinner så försvinner också vår kännedom eller kunskap om tingen. Och att ta reda på vilka organismer som finns i Sverige och att namnge dessa, det är ett av huvudsyftena med Svenska Artprojektet. Och Maria kommer nu berätta mer om det här. Varsågod Maria. Okay. Ja, hur är då kunskapsläget idag jämfört med slutet av 1700-talet? Linné identifierade just då 3600 arter ungefär i sina verk. Fauna och flora svesica. Och då kanske det inte var lika viktigt att hålla ordning. Eller det är klart att det var viktigt. Men det kanske var enklare att hålla ordning på 3600 arter. Än idag när vi vet att vi har bortåt 60 000 eller fler arter i Sverige. Och det är inte bara antalet arter som är fler. Det är även fördelningen. Hur fördelningen ser ut jämfört mellan de olika organismgrupperna som skiljer sig åt. Förhållandet med leddjur och svampar är till exempel att vi har fler jämfört med de andra grupperna idag än vad Linné trodde. Och det kanske inte är så konstigt eftersom växter står still och är fina och blommar och ryggradsdjur är stora och ståtliga ofta också. Och på Artdatabanken så är det flera taxonomer och systematiker som jobbar med taxonomi och systematik. Och tidigt så vid Svenska Artprojektets start så definierade man det här behovet att vi måste kunna kommunicera om arter på ett gemensamt sätt i olika sammanhang i Sverige. När vi jobbar med biodiversitet, naturvårdsfrågor, inom miljöanalys och även som amatörer. Så vi vet vad vi pratar om helt enkelt. Och man utvecklade då en databas som fick namnet Dyntaxa och lanserades 2004. Namnet kan man säga står för att det är en dynamisk hantering av taxonomi. I och med att information hela tiden uppdateras i takt med att man får ny information och kunskap om det. Så i Dyntaxa så samlas informationen om då namn och släktskap för Sveriges alla flercelliga organismer. Som vi fick höra var målet här med Svenska Artprojektet. Och det finns en del också encelliga organismer och en del arter som inte är svenska av olika anledningar. Och vi har också en del begrepp och definitioner som vi hanterar, men det kommer jag inte prata om så mycket nu. Så vi arbetar alltså kontinuerligt med att uppdatera Dyntaxa än idag så att säga, även om vi har lagt in väldigt mycket. Och det kan vara nya arter, det kan vara nya arter som har kommit in i landet eller som är nybeskrivna för vetenskapen. Det är namn vi lägger in, dels de som vi rekommenderar just att man ska använda för att göra det enklare att prata med varandra. Både svenska och vetenskapliga namn, synonyma namn i den mån att de används. Aktuella klassificeringar för de olika grupperna och allt det här då i den taxonomiska databasen. Vi lägger också in invandringshistoria och svensk förekomst på arterna. Och det finns lite olika typer, kategorier av förekomst som jag inte heller kommer gå in på detalj. Men man kan säga att det finns då
de som är bofasta och reproducerande, och sen finns det en del som är påträffade och tillfälliga på olika sätt. Så beroende på det, hur man räknar, så är det inte så rätt att veta exakt vad vi ska säga, hur många arter det finns. Det finns också, vi lägger också in om det inte är en förekomst, om det då är en art som till exempel finns i något av våra grannländer istället och inte i Sverige. Och till all den här informationen, till taxonomidelen, nomenklatur och förekomst, så kopplar vi också relevanta och aktuella referenser. Och till vår hjälp att upprätthålla det här, så är det inte bara vi på Artdatabanken som jobbar, utan vi tar hjälp av en mängd experter runt om i landet, framförallt några utanför, som är duktiga på olika organismgrupper. Och det är både professionella och amatörer som hjälper oss och sammanställer listor. Och de håller koll då på vad som sker inom forskningen i systematik och taxonomi och även nyfynd av arter i Sverige. Och resultat får vi också ifrån, vi delar ut forskningsbidrag till inom Svenska Artprojektet och till sådana som forskar på mindre kända grupper. Och det materialet tar vi också hand om och lägger in. Vi tar också hjälp av en mängd källor som böcker, litteratur, databaser som är olika för olika grupper. Och vi bidrar också i vår tur till dessa databaser. Och de svenska namnen, de kan ha visat sig också att de har en ingång för ett bredare intresse till exempel. Och det kan vara viktigt när man vill kommunicera. Och vi samverkar med olika namnkommittéer för att ta fram och lägga in svenska namn som vi rekommenderar också. Erika pratade ju lite om taxonomi, att det är hur vi organiserar och klassificerar organismerna och delar in dem i olika taxa. Men vad är då ett taxon? Taxon, säger en del. Jo, ett taxon är den taxonomiska enhet som vi pratar om. Och det kan vara en art, det kan vara en underart, det kan vara släkte, familj och så vidare i hierarkin. Och man säger taxon på singularis och taxa om det är flera. Och det som är unikt då i din taxa, det är användandet av det här taxonbegreppet eller taxonkonceptet, där fokus är på den vetenskapliga beskrivningen eller begränsningen av ett taxon snarare än namn, vilka namn man använder. Så varje sån här enhet, taxon, i databasen får ett unikt taxon-ID. Det här taxonet kan ändra namn och innehåll, men det kan tas inte bort. Och till varje taxon då så knyts namn, aktuella, rekommenderade namn, synonymer, aktorer och referenser igen. Och på det här sättet så kan vi spåra hela tiden om vi gör några ändringar i databasen, vilket vi gör. Det är en dynamisk databas. Och till exempel om vi byter släkte på något eller slår ihop två arter till en eller splittrar arter, så kan vi hela tiden följa det här, vad som händer. Och i och med det här så blir det också att vi ibland får ta till en del speciella lösningar som inte, där taxon till exempel inte är en naturlig grupp, en filogenetisk grupp, utan en pragmatisk grupp. Jag ska ta ett litet exempel på ett sätt som vi kan göra en sån här ändring på. Vi har ju massa olika exempel. Men här har vi till exempel en fingersvamp, Ramaria spinulosa, som lades in en gång i tiden som en art med taxonid 5750. Till den här arten då så är den autokopplad, som har namngivit just det här namnet, och den har fått ett svenskt namn, taggfingersvamp. Men med nya resultat från forskning så har man kommit fram till att det här är egentligen två arter. Och i det här fallet då så visade det sig att den här som får behålla namnet, det bildas så att säga två nya arter av det här taxonet. Och den ena då, som nu får Ramaria spinulosa namnet, det är den som typmaterialet, det material man använder när man beskrev det här namnet, hänger ihop med. Och den arten finns inte i Sverige, visade sig. Den får det svenska namnet sydlig taggfingersvamp. Medan det här materialet som finns i Sverige, det får ett namn som heter Ramaria casteni. Och eftersom det är de svenska fynden så får det behålla det svenska namnet taggfingersvamp. Kvar då har vi det här taxon-ID 5750, men det är ju inte en art längre, utan då kallar vi det kollektivtaxon. Och det här är så vi har löst det för att kunna
fortsätta att följa historiken på vad som har hänt. Det finns en del andra exempel på såna här speciella lösningar där vi då lägger in icke-systematiska grupper eller taxa. Och de kan ju ha en praktisk funktion på flera sätt. Till exempel i miljöanalyssammanhang så vill man jobba med alger. Alger är inte en monofyletisk grupp. Då har vi det pragmatiska taxonet, pseudontaxon i det här fallet. Och som kan vara praktiskt att använda just när man håller på med miljöövervakning till exempel. Det kan vara arter som är väldigt svåra att skilja från varandra. Och de kan vi placera i artkomplex. De kan vara nära släkt, men de behöver inte vara det. Det var lite bara ett nedslag i något exempel hur vi kan jobba. Och sedan ett år tillbaka ungefär så finns nu all taxonomisk information från databasen DynTaxa sökbar i tjänsten namn och släktskap som är integrerat i Artfakta. Och Artfakta är ju den portal vi har för flera olika tjänster som vi har på Artdatabanken. Och i och med det här så kommer den gamla sidan, den gamla gränssnittet dyntaxa.se att stängas ned när allt är på plats och fungerar som det ska. Det är en väldigt stor fördel att vi har allt på ett ställe som man kan navigera mellan, för sakerna hänger ju ihop så att säga. Och det blir en bättre överblick vad man kan göra och inte göra, eller helst vad man kan göra så. Och i det nya gränssnittet namn och släktskap så visas mer information om namnen än i den gamla applikationen. Det är en tydligare överblick och prestanda och sökfunktion är bättre. Det finns också fler möjligheter att exportera och filtrera och jämföra listor och data. Och den är också lite bättre anpassad till mobilanvändning. Här har jag bara gjort några skärmdumpar hur det ser ut nu då när vi kommer in i artfakta.se. Här finns några rader med de olika tjänsterna man kan välja på. Om man vill till exempel hålla på med artbestämning, se status för arterna. Lednadssätt, det är också en länk till rapportsystemet Artportalen. Och även nu då namn och släktskap som här ligger överst. Och då ligger då DynTaxa-informationen i den här applikationen. Längst ner till vänster ser ni att man kan söka in och läsa mer om DynTaxa om man vill det. Och så här ser startsidan ut för namn och släktskap där det bara är några cirkeldiagram, hur många namn som ligger inlagda just nu. Här kan man välja på massa olika funktioner. Man kan söka namn, man kan gå in och matcha, ladda ner filer, se ändringar med mera. Men om vi då söker upp en art här, till exempel det här taxonet 5750 som vi splittrade till två arter förut. Ramaria spinulosa slash castene kallar vi det här för. Taggfingersvamp agg har vi valt som svensk namn på det här i samarbete med den kommittén som jobbar med svampnamn på svenska. Här kan vi då se en bit ner att det står underliggande taxa och där ligger då som andra till sekundära tillhörigheter de här två nybildade arterna. Eftersom vi har nybildat så att säga i DynTaxa. Och vill man nu se ändringar, vad som har hänt med det här taxonet, om man undrar vad hela tiden är det här, då trycker man på ändringar och ser då historiskt när taxonet från början start eller lades in och sen vad som har hänt. Så en liten kort sammanfattning då av DynTaxa. Vi fortsätter ju arbetet att lägga in arter. Det är några grupper av det vi vet finns någonstans där ute som vi fortfarande inte har lagt in. Det är inte riktigt färdigt än, det stora grovarbetet. Och det är en del kvalstergrupper och lite småsvampar och annat på vertebratsidan också. Och det beror på att det inte finns helt enkelt experter som har inventerat och försett oss med några listor. Vi har i dagsläget över 100 000 svenska taxa i DynTaxa. Och då vet vi nu att taxa kan vara från flera nivåer, inte bara arter. Just nu är det 71 000 arter inlagda, av vilka 62 000 förekommer på något sätt i Sverige. Och resterande kanske då i grannländerna. Vi har ju mycket gemensamma arter med våra grannländer. Så ibland lägger vi in dem för att vi räknar med att de ska komma att finnas här. Eller upptäckas här. Över 300 000 namn, då är det ju även synonymer, svenska namn och namn på alla hierarkiska nivåer som räknas in i det.
Så i och med det här så har vi nu en bra bas för en standardisering av namn som hjälper till med kommunikationen inom naturvårdsarbetet i Sverige. Och det uppdateras som sagt, det fortsätter att uppdatera det med lägga in nya arter och namn och synonymer och förbättrar och taxonomiska förändringar. Så inom vår enhet med taxonomi gör vi lite andra saker också, så bara en snabb liten överblick. Vi delar ut bidrag till forskare, till samlingar och till lite mindre bidrag till nätverkande aktiviteter. Vi samarbetar med Forbio, en forskarskola i Norge, med att arrangera kurser i artkunskap och systematik för att stärka systematiken och artkunskapen. Och vi samarbetar också med andra nordiska länder i artprojekt och har samarbetsavtal med Norge och Finland i dagsläget. Så det var en liten inblick i taxonomi och systematik och hur vi jobbar med detta. Så det är Artdatabanken.